snabba puckar om vi ska hinna. Han lär som är så billigt på bilén, va? Findus torskfilé! Findus torskfilé! Och det är inte det enda som finns i frysdiskarna här på bilén, va? Crispy crisp till exempel. Nej, nu så tror jag ska gå och titta på lite annat här i bilén. Här finns så otroligt mycket grejer, förstår ni, så liknar ingenting.